Efter att vi suttit på Papeetes flygplatsen klockan 1 i natt tog vi första morgonflyget klockan 7.00 vidare från Tahiti. Vi flyger över Tahitis närmaste ö Moorea mot nordväst och flygtiden till nästa destination är 45 minuter. Tahiti ligger i Söderhavet och franska Polynesien. Flygfältet i Bora Bora ligger ute på korallrevet, på korallringen som omger själva ön. Man ser flygfältet längst ner till vänster. Man tar sig in till ön med båt över lagunen. Båten anländer till öns huvudort, Waitate. Därifrån tar man bussen till hotellet. Vi hoppar av nästan längst ner på södra änden av ön på ett område som heter Matira Point. När man flyger hit från Nya Zeeland passerar man datumgränsen. Väster om gränsen är det idag och öster om gränsen är det igår. Så vi flög från Nya Zeeland söndag den 28 december och landade i Tahiti igår, lördag den 27 december. Så nu har vi söndag den 28 december igen, 2 dagar i rad. Franska Polynesien tillhör Frankrike och har självstyre sedan april 1996. Man har franska lagar och rättsväsende samt fransk utbildning. Man har till och med sommarlov samtidigt som man har i Frankrike, det vill säga under Tahitis vinter. Man har en lokal polynesisk president och en lokal regering som väljs av den polynesiska lokala rådet med 41 medlemmar. Good, very good. Dessa hus används för bröllopsceremonier. Polynesisk matlagning sker i dessa gropar. Man lindar in maten i blad från växter och lägger dessa på glöden.
Bora Bora tillhör ögruppen Tahiti. Bora Bora har 5000 invånare. Bora Bora betyder först född. Husen eller färer som det kallas är byggda i traditionell polynesisk stil med olika växter som byggnadsmaterial. Taken görs av vävd kokospalmblad. Man lämnar öppet mellan tak och väggar för att få en naturlig luftkonditionering i rummen. Polynesierna är seriöst religiösa och går i kyrkan varje söndag. 55% av befolkningen är protestanter och 30% är katoliker. Odlingar ger arbete åt 10 000 människor i Polynesien där kopparproduktionen står för huvuddelen av inkomsten. Fruktodlingar ger flera arbetstillfällen, av dessa exporteras bara ananas. Fiske utgör också en del av inkomsterna, då i huvudsak små enmansfiskebåtar. Dock har koreanska båtar hand om djuphavsfisket i utbyte mot varor till området. Båtarna på palmen är ditsatta för att hindra råttor och krabbor att kliva upp i palmen. Området är extremt utspritt med 118 öar, där endast 6 öar är större än 100 kvadratkilometer. Öarna ligger mellan 8 och 28 grader söder om ekvatorn. Det är över 2000 kilometer mellan den nordligaste och den sydligaste ön. Polynesien består av 5 arkipelager. Här finns massor med atoller. Exempel består Tuamotu-arkipelagen av 77 atoller. I hajmatning ställer man turisterna bak i repet och guiden slänger ut fisk för att locka till sig hajarna. Efter en cirka 10-15 minuter finns det flertalet hajar som simmar framför repen.
Flertalet öar är skapade som ett berg placerat på vattenytan, omringat av en korallring som formar barriärrevet. Mellan revet och ön finns den skyddande lagunen med dess turkosa vatten. I lagunen har bildats en speciell undervattensmiljö. Atolles landring som löper runt hela ön består av ett korallrev som ligger som högst strax ovan vattenytan, med en lagun innanför ringen och själva ön i mitten. Dessa korallringar kan nå en höjd av 3-6 meter och deras bredd kan variera från några meter till flera hundra meter. Ringen är normalt bruten med en öppning som bildar en kanalpassage för båtar att ta sig in till ön. Samma kanal förbinder också lagunen och havet under varje tidvatten. Dessa vulkaniska öar förflyttar sig västerut cirka 10 cm per år. Samtidigt som öarna förflyttar sig sjunker de med cirka 1 cm per år. Det rena och varma vattnet i havet får korallen att växa ända från 70 meters djup. Korallen växer på klippor. Medan öarna bryts sönder lite i sänder fortsätter korallen att växa uppåt för att kunna hålla sig ovanför vattenytan för det ljus den behöver för att kunna överleva. Slutligen försvinner originalvulkanen helt under vattenytan. Då kommer endast korallringen som är barriärrevet runt lagunen att påminna om att detta är en produkt av en vulkan. På detta geologiska vis och under flera miljoner år övergår ön från att ha varit en högvulkanisk ö till att bli en atoll. Om korallen inte kan växa fortare än ön sjunker kommer atollen gradvis att försvinna och dö ut. Öarna har uppstått ur en undervattens vulkanutbrott för 2-3 miljoner år sedan. Öarna befolkades mycket senare då Polynesien och Nya Zeeland är de sist befolkade platserna på vår jord. Totala antalet invånare i franska Polynesien är cirka 216 000. 86% av invånarna bor i huvudarkipelagen. Männens levnadsålder är 68 år och kvinnornas levnadsålder är 72 år. 83% av befolkningen är polynesier, européerna står för 12% och asiater för 5%. Matningen av rockor sker på samma sätt som man matar hajarna. Här får man dock stå inne bland de unga rockorna då de är ofarliga. Huden på rockan är mjuk och geléaktig medan svansen är hård.
Ända sedan de första europeiska upptäcktsresande återkom från Tahiti med deras rapporter om paradiset på jorden har de polynesiska öarna varit lockande. Besökarna kom med beskrivningar om öar med exotiska tempel var människor offrades och andra mystiska riter användes, vackra kvinnor med erotiska danser. Tahiti blev snart en populär himlarike för passerande upptäcktsresande och valfångare. Portugisen Magellan var den första europé att se Söderhavet då han seglade igenom Söderhavets ögrupp år 1520. Han ingick i en spansk expedition som startade från Mexiko. Vid hans andra expedition 1595 kunde han inte hitta igen öarna. Det var Jacob Roggeveen som 1722 först hittade öarna i det som idag kallas för franska Polynesien. Den första franska söderhavsupptäcktsresande kom till Tahiti 1768 och hette Bougainville. Han blev kvar på ön och gjorde anspråk på ön för Frankrike. Det var Cook som på sin stora expedition mellan 1769 och 1779 ritade in Söderhavsöarna på kartan. Cook ankom till Tahiti 1769. Han blev också dödad här 1780 i bråk med hawaiianer. Om man vill höra vågorna skvalpa under sängen på dessa övervattensbungalow får man vara beredd att betala mellan 3 och 4 000 kronor per natt. Okej. Caviar. So it tastes like caviar. Missionärerna i London sände ut 30 medlemmar för att sprida kristendomen till Söderhavet år 1797. Tahitiöarna har tillhört spanjorer och engelsmän innan de togs över av franska katolska missionärer. År 1846 fick fransmännen kontroll över Tahiti och Moorea och under 1888 kom de övriga öarna i området att tillhöra Frankrike. De första missionärerna som kom hit försökte ta död på den polynesiska kulturen. De svor sig över trummande och danserna polynesierna utförde. Tidiga upptäcktsresande berättade alla om kvinnorna och deras erotiska danser, vilket blev en av de första som missionärerna försvor över, då de verkligen fick missionärerna att sitta chockade med öppen mun och beskåda dessa danser. Det är dyrt på Tahiti och speciellt på de mytomspunna Bora Bora. Det stora ekonomiska problemet är skatterna, i huvudsak indirekta skatter och delvis importskatter. I importvaror ingår en importskatt på mellan 20 och 200%. På detta tillkommer på flera importvaror en tullavgift. Varor som kommer från EU-länderna är ej belagda med tullavgifter.
De är mycket beroende av import på grund av att de har mycket liten industri och deras läge långt från alla länder. Lokala varor är betydligt billigare då de ej är belagda med dessa skatter och tullavgifter. Man har ingen moms i Polynesien och ej heller några inkomstskatter. Johanna. Klimatet är tropiskt med 2 olika säsonger. Den våta säsongen som är under södra halvklotets sommar från november till april. 3/4 av nederbörden faller under denna period. Årsnederbörden är på cirka 1800 mm per år. Den torra perioden varar från maj till oktober och är den bästa perioden att tillbringa i Söderhavet. Här lagar man sviterna från cyklonen som drog förbi för 2 veckor sedan. Polynesien har lidit av flera cykloner och det värsta under senare tid härjade 1982 och 83.